Vår budget i år är alltså helt inriktat på att under ett år lägga om kursen. Att ett år före valet kunna lägga om kursen så att vi kortar den startsträcka som vi räknar med behövs efter nästa val. Ni nämnde att budgetmotionen ska fungera som en snabb omställning för att förbereda maktskifte. Vad betyder det? Det betyder att vi nu på ett års sikt vill genomföra sådana saker som är akut viktiga för Sverige. Alltså stärka polisen och rättsväsendet, ta den grova brottsligheten på allvar, börja bekämpa bidragsberoendet i våra utsatta områden. Sådana saker som gör att vi kan efter nästa val kan få en kortare sträcka att på lång sikt jobba med de frågorna. Det är ju oklart om regeringen får igenom sin budget, sa du här. Hur sannolikt är det att ni får igenom er? Det kan vi inte veta än, utan de samtalen börjar ju bokstavligt talat imorgon. Men vi har ju en unikt svag regering som inte har förankrat sin egen budget. Så att nu kommer vi ta initiativ till samtal i finansutskottet. Och sen får vi se, på de punkter där flera partier vill gå i en annan riktning, där ser jag också goda möjligheter att ta fasta på detta. Jag tycker man ska ta fasta på de frågor där man tycker ungefär lika, så man kan få någonting gjort i svensk politik. Och inte bara polarisera och vägra prata med varandra. Vilka delar tror du att det går att samarbeta kring? Jag tror att det finns en stor uppslutning nu i Sverige om att vi måste skärpa straffen mot grovt kriminella. Vi måste stärka polisen och rättsväsendet. Vi måste ha fler åklagare, ta bort ungdomsrabatten, ta de grova brotten på mycket större allvar. Där tror jag väldigt många människor idag säger att det här är en absolut nödvändig prioritering givet de allvarliga problem vi har.